Swedish Open i samarbete med Göteborgs Karate Kai, Bansai Kyokushin Karate i Göteborg, Oyama Karate Kai Solna, Keiko Kampsport Gym och Fitness. Swedish Open Karate, Kyokushin Karate, alltså knockdown karate. Det är män minus 80 kilo, mellanvikt. Polen mot Sverige. Och Polen mot Sverige. För Sverige så har vi Jonas Rosin. 2010-2012 vann han en stor tävling som heter Nordic Challenge. Förra året så blev han tvåa i samma tävling. Noy som är den polska motståndaren. Det är han som har rött hängande bälte bak på sitt svarta bälte. Han har flera polska titlar. Det är två stycken meriterade killar som nu väger då strax under 80 kilo bägge två. Mm. De blir jämlånga också. Eller ja, 176 är Noy och 180 är Jonas. Mycket fysik här. Väldigt fysiska bägge två. Ja, sparkar men ingen träff. Jag såg dem, det var ganska lätt att komma under. Oj, två stycken låga sparkar bägge två. Jag tror Jonas försöker komma in med sina slag hela tiden och matar på med sina slag. Och Noy, den polska kamraten, han lät dem komma in. Han flyttade inte på sig, han blockerade inte utan han lät dem komma in allesammans. Nu är han där igen och står och han driver sin polska motståndare bakåt. Jonas driver honom bakåt med sina hårda slag. Är du nyfiken att titta så det här alltså... Kyokushin karate innebär att inga slag mot ansiktet, därför står de så pass nära varandra. Men som sagt, sparkar. Sparkar och slag mot alla kroppsdelar utan skrevet och inga slag mot ansiktet. Ja, de matar på bra. Han driver väldigt starkt framåt Jonas. Ja, Jonas är stark i sina handtekniker och Noy sätter ingenting emot det. Han går bakåt hela tiden. Så att han har väl upptäckt det Jonas. Här har jag en framgångsform. Och han fortsätter och slår. Som sagt, han har svårt att sätta emot. Han upptäckte att han kan driva honom framåt med sina väldigt hårda handtekniker. Och så sparkar han låga sparkar samtidigt också Jonas. Låg spark och sen slag. Låg spark och sen slag. Upp så, in i skrevet. Där. Att man ramlar så där, det spelar ingen större roll förutom att rent psykologiskt så känner man sig lite underlägsen faktiskt. Ja. Man har legat ner och tittat upp mot sin motståndare. Det känns inte kul. Titta, nu driver han på igen. Slag, slag, slag. Ja. Och han är utanför mattan för tredje eller fjärde gången. Väldigt starka slag. Ja, väldigt starkt. Så, en halv minut kvar. Halv minut kvar. Fortsätter han så här Jonas så har han ju matchen hemma. Man ser att polacken orkar inte sätta emot någonting faktiskt, utan han drivs bakåt ytterligare en gång nu. Nu åker han bakåt igen. Det där alltså de har domen. Samma vikt och han har ju sånt tryck i slagen Jonas. 18 år gammal. Det här kommer domaren att döma till Jonas för det. Försökte yxspark. Precis när tiden var ute. Det här var han inte nöjd med Noy. Nej. Från Polen. Han tänker säkert att jag skulle gå på lite hårdare innan den här domaravgörandet. Så nu kommer det tre stycken vita. Tre vita. En och sen huvuddomaren säger också där ja. Ja. Men det var väl, det såg väl så ut hela tiden att det var Jonas som drev den här matchen. Eller Jonas, vad säger du? Absolut. Jonas Rosin från Gävle.